finns två låtar kvar. Den här sången som kommer nu, den, om den var skriven, om den skulle ha kommit ut, vad ska man säga, 2007, så hade den handlat om foppatofflor. Hade den kommit ut i år så hade den handlat om Lale. Hade den kommit ut 1983 så hade det handlat om Skara Sommarland. Ni fattar grejen. Så kom en blixt från himmelen. Det händer ibland. Och människor springer i flock. Det händer ibland. Förtrollade, förstenade med samma recension. Nästan alla tycker samma sak. Nästan alla tycker samma sak. Nästan alla tycker samma sak och sen är det pop-a-a-a-parti. Okej! Okay.